när vi får så många trevliga medlemmar hit på handelskammarna. Välkomna hit idag. Idag ska vi lyssna på Mauten och Marcus Zetterström som är affärsutvecklingschef där. Hjärtligt välkommen, du får komma tillbaka strax här. Nu vill vi också börja med huvudpersonen. Så ett stort applåd börjar vi med. Oj, oj, oj. Vilken press det sätter dig för att man får applåden innan. Så, men innan vi kommer ut på det så här. Det är så att vi fanskar och gör allt vad vi kan för att stärka era företag. Det är det som vi gör varje dag på jobbet. Det är det, vi är en medlemsorganisation och vi växer. Vi har aldrig någonsin varit så stora som vi är nu. 2905 medlemmar tror jag att vi har nu. Det är riktigt bra. Det är bara några år sedan så var det lite för 700. Så det växer så det knakar. Väldigt kul. När vi inte jobbar med att så ser till exempel sådana här frågor som järnvägen och motorvägar, infrastrukturfrågor är viktiga för er. Inte för oss, utan för er. Det underlättar er kompetensförsörjning. Så har vi sådana här tillställningar där vi då försöker att så inspirera och motivera och kanske ge nya insikter då. Så här, hur gör de det? Så, och jag vill bara också introducera de som är här idag från handelskammaren. Det är Emil Pettersson och Sia och Kofori som jobbar här hos mig. Vi tre, det är vi som sitter inne. Lovisa Torsi, ja, det är så svårt för ditt namn, Lovisa. Där. Och så har vi Evelina Wahlqvist, hon är där inne tillsammans med Olof. Men de, ja, de kommer ut sen. Och så har vi då Mårten Westlund, vår kommunikationschef. Han kommer att få slita hårt idag. Han ska prata och intervjua sen bland annat. Jag ser också att Evelina Wahlqvist är en nyrekrytering vi har gjort här. För att helt enkelt, vi vill satsa på att trycka ännu hårdare på våra regionala politiker. Så hon kommer att stötta mig och mina kollegor som är regionala på andra håll. I att så att säga, jobba lite hårdare mot det politiska etablissemanget som vi så gärna vill ha hjälp med att skapa bra förutsättningar. Va? Så det är en välkommen förstärkning. Bra, innan du kommer in så vill jag bara säga också här. Vi fortsätter att ha ett antal olika evenemang framöver. Och då är det 17 oktober. Då kommer vi att ha ett lunchmöte här. Digital selling, kunders köpbeteende. Också att knyta an till lite vad vi ska prata om här idag. Men i alla fall, hjärtligt välkommen där på lunch. Gå in på vår hemsida, kalender, Borås och så. Klicka in och använd med. Vi kommer också att ha en spännande annan sak där. Det parlamentariska läget i Borås. Måndagen 22 oktober. Också lunch. Då kommer kommunstyrelsens ordförande. Vi får se hur det blir om det här som kommer på. Ulf Olsson och Annette Karlsson. Och berättar om vad är det man nu har kommit fram till. Vi vet ju inte det idag. Idag har det varit spännande. Jag har inte fått med de senaste nyheterna om vad som har hänt i Stockholm idag. Vi vet ju inte på riktigt och vi vet inte hur det blir heller här lokalt. Det här är spännande. Välkommen att höra vad de har kommit fram till och framförallt då var de framtidstankar kring att bättre till exempel företagsklimatet. Nästa vecka kommer näringslivsrankingen och den där jättestor att kolla på. Ja. Julmingel 6 december, lunch, och då är det vår flygplatsdirektör Charlotte Ljunggren som kommer hit. Och hon är inte bara flygplatsdirektör, hon är också ny styrelseordförande i handelskammaren. Så hon kommer hit som vi ser till jullunchen, samma ställe, och in och använder på hemsidan. Men nu, Mårten, ska vi få ta över här. Ja. Jajamän, bra. Tack. Det är jätteroligt att vara här. Det är alltid roligt att komma till Borås, tycker jag. Det är ju fantastiskt kul att se en stad som mår så bra. Liksom när man sa Borås för 10 år sedan så var det inte en lika positiv bild. Men nu när man är ute runt om i Västsverige och pratar och träffar företagare så är det väldigt många som frågar så här. Men du, fasen, berätta lite mer om Borås. Vad är det de har gjort? Det verkar ha hänt något väldigt, väldigt positivt där. Så att det är inte bara i Borås man pratar om Borås utan det är långt utanför Borås stadsgräns också och det är ju himla kul. Jag tycker det är fantastiskt roligt att ha Marcus Zetterström välkommen fram med oss här idag. Och Marcus, du är ju affärsutvecklingschef på ett sportnutritionsföretag som heter Mauten, eller Mårten kan man också välja att kalla det. Brukar jag göra. Vi påsar mig själv så, på ett trevligt sätt.
Och vi ska få höra dig berätta lite grann om den resa som ert väldigt unga bolag har gjort. Bolaget startade för runt 3 år sedan. Och finns nu över hela världen i stort sett. Och några av världens absolut bästa, till och med inte några av, utan de absolut bästa långdistanslöparna använder ju era produkter. Och sen så när du har berättat lite grann om era resa så kommer vi rumstera om lite grann här och jag får fortsätta med lite frågor. Och sen så hoppas vi naturligtvis att ni i publiken ska vara med och ställa lite frågor och ställa Markus mot väggen här. Så att, scenen är din. Yes. Varsågod. Kul att få vara här. Det är svårt att säga nej när någon som heter Mårten ringer och säger att jag gillar Mårten. Liksom. Det blir en sån kombo. Vi har trasslat in oss lite där att vi globalt blir Mårten, men i Sverige har vi varit så dåliga på att säga Mårten själva. Så att, det är lite schizofrena i bolagsnamnet. Så är det. Vi börjar helt enkelt bara lite kort vilka vi är. Jag är lite nyfiken. Vi har liksom sett under de här 3 åren lite utvecklas. Är det någon som har hört om oss innan? Om vi bortser från liksom inbjudan här eller sådär. Ja, det är nog några stycken. Det är en sån spännande resa när man ser ute på vissa ställen att givetvis ingen vet för bara något år sedan till att några börjar veta. Och till att det är som Mårten sa, vi är ett ungt bolag. Vi är ganska precis 3 år gamla. För 3 år sedan så började snacket kring att vi borde kunna göra något bättre kring sport. Så det är en resa som är oerhört snabbt. Vi tog med oss ett par delar i det. Och det var att vi vill göra någonting vetenskapligt, någonting forskningsbaserat i en bransch där egentligen ingenting har hänt på mer eller mindre 40 år. Mer eller mindre sedan Gatorade i Florida på 60-talet kom på att om vi blandar kolhydrater, salt och vatten i en dryck så presterar våra atleter bättre. Och den sanningen stämmer fortfarande, men man borde kunna göra någonting mer. Vi jobbade egentligen med produktutveckling under hösten 2015-2016 och är sedan i april 2017 tillgängliga på marknaden i en snabbt växande väg. Och jobbar även som en del av detta väldigt nära med diverse ambassadörer, kunder, fans, vad vi vill kalla det. Det kommer vi prata lite mer om alldeles strax, men lite mer om det. Vi gör sportnutrition. Vi gör 2 sporttrycker och vi gör en gel. Den gelen är bara en månad gammal. Det är en ganska smal produkt som ni förstår. Vi jobbar alltså mot idrottare. Att ge dem ett tillskott, alltså energi, före, under, efter träning, tävling. För att på den vägen prestera bättre det energi man behöver. Det unika vi har som skiljer oss mot alla andra sporttrycker, den vetenskapliga vägen vi tog. Det var att vi började titta på hur skulle man vilja att sporttrycken, energigenen, att den fungerar om du fick välja. Så vi tittade på vad ska det vara i och vad det ska vara kolhydrater. Det är det effektivaste sättet för kroppen att omvandla någonting vi äter till energi. Och när vi springer, cyklar, simmar, vad som helst, då vill vi vara effektiva. Liksom. Vi vill inte bränna syre på att omvandla det vi äter till energi. Vi vill inte göra det svårare. Det är man väldigt överens om och det har man varit sedan Gatorade dagar väldigt överens. Men utmaningen är att när du äter kolhydrater så är det väldigt fin partiklar. Du får väldigt mycket partiklar i magen utan att bli för tekniskt. Magen vill ha, kroppen vill ha jämvikt och när du har högre partikeltäthet i magen än övriga kroppen då mår du illa. Kroppen vill spy upp det. Du får krampkänslor i magen för att man drar vätska till magen för att jämna ut och så vidare. Och så vidare. Det gör att existerande sportdrycker innehåller någonstans 4-5% kolhydrater. Kroppens begränsning att få i sig energi ligger på någonstans kring 100 gram kolhydrater i timmen. Det vill säga att dricker du en sportdryck med 20 gram kolhydrater per halvliter vatten så får du dricka fruktansvärt mycket i timmen för att få i dig den energimängden som kroppen egentligen skulle vilja ha. Dricker du en hårdare koncentration så mår du dåligt i magen. Det vill säga en utmaning. Så vi tittar på om vi kunde göra en sportdryck eller en gel där vi precis som när man jobbar med medicin har alltså säga, ett scenario när du har i munnen, det vill säga att du dricker någonting som smakar något. Men att du sen kunde gömma partiklarna till kroppen på vägen ända till tarmen där du ville ha dem fria och då låta kroppen ta upp dem, för där gillar man dem fria.
Och vi hittade en lösning som är hydroelteknologi, det vill säga vi gömmer drycken i drackar. Det som händer är att när den träffar magsyran så bildas det hydroel. Man gömmer alltså partiklarna, man kapslar in hela vätskan på grund av att det är ett negativt bild i magen. Och gömmer så sett partiklarna kolhydraterna från magen i tarmen och det positivt. Så det är liksom tekniken som ligger bakom. Låter kanske väldigt simpelt, men extrem fine-tuning låter att få in bättre att funka. Och dessutom kunna göra det på produkter som man får lov att äta om man är på bästa ingredienser. Det kan också göra att vi har väldigt få ingredienser. Vi började någonstans 2015 att forska komma på grejerna. Och våren 2016, jag kom in vid årsskiftet ungefär 2015-16 med uppgiften att liksom ta detta från forskning till någonting. Så började vi titta i vårt nätverk. Vi hade en idé på drycken. Så vi gick ut liksom, vet, man känner folk som känner folk som tittar. Och vi hittade ganska snabbt Eskil Kinneberg. Jätteduktig orienterare. Var med och vann VM-guld i somras här i stafett för norrmännen. Och har junior-VM-guld individuellt. Och så fick honom att testa. Vet, så här, vi har en spännande dryck. Vi kan dricka mycket mer än vad du brukar klara. Och du vet, någon känner någon. Han kommer att testa. Jag gillar detta. Liksom. Det här känns bra. Och vi liksom tuna på att testa, gjorde massa interna tester, gjorde de här forskningsstudierna parallellt för att titta på funkar det inte. Och liksom började hitta de här killarna, tjejerna som testade. Vi hade 10 olika personer ungefär som uppe som var väldigt positiva, så kände vi, vem är bäst på löpning i Sverige? Vem är det man vill åt? Vad kan vi få input från någon som har varit på högsta scenen? Och vi kan försöka hitta den här killen. Han är göteborgare, det var inte kopplingar i Eskil, kände någon som tränade med någon gjorde. Och vi ringde Musse och sa att du, vi skulle vilja liksom intervjua dig, vi håller på med forskning kring nutrition här, vi håller på att försöka hitta en väg in i detta, kan du komma och prata? Han var uppe hos oss och lyssnade och höll med om problembilden att jag får inte i mig tillräckligt med energi när jag springer, jag får inte i mig den typen av grejer. Men det här är för bra för att vara sant. Glömde liksom, men valde att testa att göra och liksom, även han kom tillbaka och bara, jag får i mig energi på ett sätt. Jag spyr när jag käkar energi eller när jag springer i vanligt fall. Här får jag i mig energi. Det är liksom, här någonstans börjar vi inse det här var liksom, vi har orienterarna i Göteborg, de är äldre låg, vi har liksom löpande och då sprider det sig ganska snabbt Isabel Andersson och Mikael Ekvall och Kraven som man är i den här, alltså de här fridrottarna i Göteborg börjar ju testa, snacka, göra och det här är bra. Vi fick lite hybris och tänkte så här, vi har någonting, fan, det här är bra, de här är ju nöjda liksom, de Musselsberg, Stockholm Marathon, det var jättenöjda. Så läste vi i New York Times var en stor artikel om en forskare, Janne Spitzelandis, som jobbade med Kenenisa Bekele, alltså killen som har världsrekorden på 5 och 10 000 meter på banan. Han jobbade med honom med ambitionen att springa en mara under 2 timmar eller ner mot 2 timmar. Liksom, syftet var ett forskningsprojekt att visa att man kan prestera utan doping. Det var liksom, han har suttit i IOKs medicinska kommitté. Alltså, den han pekade på att en av de stora utmaningarna om att klara de här 2 timmarna eller ner mot det, för en kille som då är bäst i världen genom tiderna på 5 och 10 000. Man pratar om att hans 5 000 rekord är ett av de som kommer stå sig länge. Liksom. Är att han får inte i sig energi. Ska du springa 2 timmar så kan du inte lagra energi i kroppen för att springa 2 timmar. Man brukar prata om en halvtimme 45 minuter. Liksom, timmar på man går bort. Så han tappar av. Han kan springa ett snabbt på en halvmara. Han kan springa ett snabbt på 10. Han klarar det. Det ordet var ju för oss. Så vi ringer honom. Det blir skitbra. Det har ju funkat med Eskil och med Musse liksom. Så vi började jaga och fick tag på Kenenisas manager. Men de är någorlunda anträffbara för att det är svårt att hitta sponsorer. Och så lite grann så här, yes, hello, very good. We have a solution for this, guys. Fast på inte tillgjord engelska, utan på lite engelska. Och de var ändå lite intresserade för att vi kunde visa forskningen. Vi kunde visa, kolla här, vi har testat på inte publicerbar data. Men vi har 5 stycken att leta här som funkar här och så här, det funkar så här och så här, det ser ut så här och så här. Och de liksom efter några samtal, ja men vi kommer titta på det. Ja, boka flygbiljetter till dem, vi bjussar på flygbiljetterna.
de var ju typ piano, inte England som vi trodde, men liksom i den uppstartsfasen så, ja. Det är fortfarande väldigt men vi liksom fick upp manager och forskare typ. De sitter och lyssnar. Vi presenterar de här två dryckerna som vi har prototyper till då i det här laget. Och, ja men grabbar, vi pratar 7-14%. Forskningen säger att det inte går att dricka mer än 8-9%, kan det visa dricka 3%. Alltså liksom 10-15 gram på eller något, för det är det han ligger här. Och vi stod på oss lite, men det funkar liksom, prova nu. Och de fick med sig diverse olika blandningar, diverse olika alternativ ner. Och vi hörde ingenting. Och det blev juli och vi hörde ingenting. Och det blev augusti och vi hörde ingenting. Och vi frågade oss i slutet av augusti så fick vi med massa data. Så han är supersåld. Det här är bra. Så de håller på att testa nu långpassning för Berlin och att de skulle göra comeback på honom. 2 veckor innan Berlin så ringde de och sa han kan tänka sig att springa mer grejer i Berlin. Det här är ett läge när vi är 4 stycken på ett kontor i Göteborg. Vi har trott, inget ont om Mölndals cykelklubben, vi hade liksom trott vi skulle jobba med Mölndals cykelklubben under hösten. Men den här hybrisen hade tagit oss till liksom världens bästa löpare genom tiderna, argumenterar många för då, liksom, att ha världsgården där och en av de bästa. Och vi liksom sa, vi får åka ner och träffa dem. Det är ganska bra. Han sprang med våra flaskor, också sån här panikbeställning, jag vill få fram flaskor som han vill ha. Och sprang världens näst snabbaste maratonlopp genom tiderna. Det här var första gången som våran logga syntes utanför vårat kontor. Det var på de 8 flaskorna han hade längs med banan och den flaskan han fick ut av sin coach när han gick i mål. Han gjorde detta för att han insåg under träningen att hans team sa du presterar bättre på detta. Och kunde visa på data på honom, kunde visa på de mäter kårtemperatur i kroppen, hur varm är jag, hur, alltså, och kunde visa på att han presterade. Här hade vi vår första fan, vår första ambassadör, vår första person som pratade för oss. Vi fick världens bästa löpare att snacka. Då gick det plötsligt ganska snabbt, han snackade med sin kompis. Och sa, du, jag har en grej här. Det enda vi lovade honom var att du får exklusivitet. Du kommer inte ha någon konkurrent som springer på våran dryck resten av året. Men alltså, men jag har kompisar som, alltså mina teamkamrater, ja, självklart liksom. Vi snackar gärna. Så Germagel Slasse vann i New York. Gjorde samma resa, var den enda personen som gjorde det loppet och ganska snabbt så var även han som var tvåa i Berlin som var förbannad att han inte hade den nya drycken. Han vann i Tokyo, sprang snabbast i loppet i asiatisk marken. Gammal världsrekord av världsrekord. Så ganska snabbt där så hade vi liksom ett par löpare till och de bästa löparna i världen som hade gått från en person till nästa person och sagt att du har en grej här, du måste prova. Produkten finns inte på marknaden, det går inte att köpa. Så ska du ha den så får vi minsann få lov att använda namn och bild för att börja prata på vår sida. Så det är den trade-offen som vi och det fortsatte sig att de vann i London, de vann i Boston, vi hade liksom löpare i alla loppen. I april så öppnade vi försäljning online via motor.com och erbjöd dryckerna i Europa via e-handel bara för att göra tillgängligt för de här personerna som, det finns ju fans till de här som följer de här och gör det tillgängligt. Ungefär samtidigt så klev Nike in och sa att vi ska på Monsterbanan sätta springa under 2 timmar. Ett annat projekt, Nike finansierat. Och vi ska vara i att göra det. Vi kommer inte kunna säga i våra kanaler att det är Mårten vi använder, men vi måste jobba med det bästa, så vi vill jobba mer. För våra löpare säger att ska vi göra detta, vi kan springa på era skor, vi kan ha vilka kläder som helst, men vi ska jobba med sport. Ganska häftigt liksom att sitta där. Om vi måste få säga något då liksom. Nej, det fick vi inte göra. Men istället hamnade vi i ett läge där vi lyckades läcka lite försiktigt till journalister. Och fick någon journalist, en journalist på Sports Illustrated, för de hade skrivit en artikel i mars. Och frågade oss, då kommer de använda Nike detta? Han var troligen ungefär så, men vi kan inte varken bekräfta eller göra. Så då började han fråga i sin artikel om Nike, använder ni Mårten? För det var ju utav intresse, för de sa inte vad de gjorde. Och då frågade vi nästa, och då frågade vi nästa. Det plötsligt var det pass kring det. Och Nike sa att, visst. Vi kan berätta att det är ni liksom. Och att Keith Roby sprang 2:00:25. Han var alltså 25 sekunder för att springa under 2 timmar. Det är 0,6 sekunder per kilometer. Om någon av er har sprungit och tagit tid på kilometer någon gång liksom och funderat på som att springa 3:45 eller 3:50. Han var 0,6 sekunder per kilometer. Men ändå var 25 sekunder. Och det är då 2,5 minuter snabbare än dåvarande världsrekordet. Men räknas inte som världsrekord för att det var... Man
hade x antal extra pacers, man hade en bil som körde framför hela tiden med klocka och täckte vind och sådär. Så jag liksom, ändå. Och han själv går ut och säger att liksom, jag vill tacka Nike-mobben. Det kostade Nike ungefär en kvart miljard. Det kostade oss några samtal i råd om nutrition. Liksom. Och givetvis hade de lite mer publicitet, som ni ser. Men ändå för oss i det läget var det en fantastiskt viktig liksom, spokesperson. Och där någonstans snurrade det på. Vi fick Mofara som kontaktade oss som ni kanske vet om det. Och cykelstall efter cykelstall rullade liksom in med frågan, men vi måste också få jobba med detta. För hallå, de springer 2 timmar, vi cyklar 21 dagar utom i France. Liksom, vad tror ni vi behöver? Liksom. Där jobbar vi med det här gänget idag, men har ju flera andra som våra kunder. Så. Även liksom på den här i den här världen så jobbar man oerhört mycket, men då är ett återhämtningssyfte under matcher. Du spelar 1,5 timme, käkar middag 4, spelar match 20:45, inte igenom allt för en 12. Det är noll energi, för du ska spela 4 dagar senare. Liksom. Att få in energi. Så det är lite den där resan vi har gjort till att vi landade i Berlin, där Elliot då slog världsrekord för 2 veckor sedan. Jag sprang 239 och slog världsrekord med 1 minut och 20 sekunder ungefär på Mara. Och ja, gör det med våra grejer och våra Elliot har vi jobbat mycket med sen, han är liksom ett stort. Vi är stort fan av honom, han är stort fan av oss, vilket är väldigt kul att kunna göra. Så det är liksom lite om den resan vi har gjort där vi idag då har från ingenting på kontoret för 2,5 år sedan till att vi idag har liksom x antal OS-medaljörer, ja, att få skidskytte till längdskidåkning till Vasaloppet till allt vad det kan vara. Så det är en oerhört snabb resa. Men en viktig del av detta, som ni förstår, vi har byggt detta väldigt mycket på 2 saker. Vi har byggt upp forskningen på ena sidan för att kunna visa våra toppatleter att det vi gör särskiljer sig från någon annan. Titta på datan. Du måste tycka själv, du måste känna själv, men rent objektivt så är vi bättre eller lika bra. Så det ska inte vara någon fråga. Men vi har trott otroligt mycket på att sätta atleten först. Och då pratar vi inte bara atleten Mo Farah, vi pratar atleten Hans, när du skrev fram det här. Liksom. Jag tyckte det stod i alla fall. Och vi tror på det. Det är liksom vi förmedlar till dem att det vi gör, det är baserat på vetenskap. Så tror ni på oss och tror ni på det som vetenskapen säger. Vi har inte magnesium i våra drycker, för det finns inget vetenskapligt belägg att magnesium hjälper mot cancer. Det är många som upplever det, men det finns ingenting som säger att du gör det. Vill du äta det? Ät det. Men vi kommer aldrig rekommendera det, för det finns inget till exempel. Men vi har andra. Vi har försökt förstå atleterna. Allt ifrån liksom Mårten, när du ska göra ditt lopp, till de här världseliteledarna och förstå vad är det du behöver. Inte säga att du ska ha det här, utan vi har försökt förstå vad är det du vill ha. Vad är det du behöver? Hjälpa dem att förstå vad de behöver och sen kunna leverera. Och vi har varit extremt ödmjuka mot atleterna att vi kan bara erbjuda energi. Vi kan liksom ge dem en möjlighet att prestera på den nivån de har. Resten är inte dem. Vi kommer inte claima att det var vår förtjänst att han slog världsrekord. Sen att han säger att vi är en stor del av det, det vill vi givetvis jättegärna höra och få honom att säga utåt. Men vi stöttar liksom oavsett sättet att rita. Och vi har försökt vara kompisar med dem. Det här är världsstjärnor som i vanliga fall jobbar mot 4 liksom jurister på Nike. Men vi har försökt vara kompis med dem och en del i den ödmjuka approachen också försökt vara ödmjuk in i det och velat vara liksom vänner med dem. Vi har försökt ha en ärlig approach och säga, du får jättegärna jobba med oss, du får jättegärna testa våra grejer, men vi kommer inte göra någonting närmare med dig förrän du säger att du vill jobba med oss. Alltså, vi lovar aldrig mer än en första dejt. Visst, du får jättegärna prova saker, men jag vill inte ha 2 Facebook-posts eller det som du vågar prova. Tyck att det är bra, kom tillbaka, så kan vi prata om vad vi kan göra tillsammans. Vi har försökt vara kompisar med våra löpare utifrån vem de är, snarare än på vad de har presterat. Det finns atleter som vi har sagt nej till som är fel personer, som vi inte ser som varumärkesbärare av Mårten, som är jätteduktiga, men som inte är liksom rätt. Och vi har försökt stå vid de atleterna som vi har jobbat med och gjort, oavsett om de inte har presterat på 1,5 år när vi har haft dem, så har vi liksom aldrig varit snack om att du får inte den här personalized-grejen längre, eller vi stöttar inte mer, utan vi har ringt dem efter loppet när de har brutit och haft ont i knät.
Vi har ringt om efterloppet när de har haft en stressfraktur i foten. Och vi har ringt om efterloppet när de har vunnit och slagit världsrekord. Vi har liksom pratat med dem för de människorna de är, inte för de resultaten de har gjort. Och det är väldigt olikt hur de stora aktörerna beter sig i den branschen. Där det bara är liksom, pengar och det är bra och tvärtom. Och vi vill att våra atleter ska berätta för sina kompisar om att de ska vilja göra det. Annars är det inte nödvändigtvis tävlingskamera. Och vi köper inte våra kompisar. För det vet ni om ni har försökt göra någon gång, att det är ganska svårt. Man har dem kortsiktigt. Och det är en tuff förhandling att sitta och säga, du är bäst i världen, vi vet det. Men vi har inga pengar att liksom pumpa upp en massa saker till dig bara för att du eventuellt kommer gå och vinna ett lopp och liksom strössla ut på 50 atleter på det. Vi kan hjälpa dig med andra saker. Vi är dina kompisar. Vi hjälper dig få det du ska ha. Vi hjälper dig att göra det. Men har du säkrat de tre bästa i världen på den? Det är svårt att komma och vara 27 bästa i världen och säga att ja, men jag ska ha. Ja, men har han? Nej. Varför ska du ha? Vad ger du oss som inte vi kan göra det? Det är givetvis tufft ibland. Sen ersätter vi våra atleter och vi flyger dem till en fotning i London för att ta bilder. Och det är självklart. Men inte de här strösselkontakten som... Och vi har försökt jobba med våra ambassadörer eller våra fans, våra atleter, på tre olika nivåer. Och det här handlar ju om att nå liksom er som kunder eller oss som kunder hos vanliga människor, för det trots allt är i slutändan. Vi har försökt ha en trestegsapproach i vem vi vill jobba med. Vi vill jobba med de som inspirerar dig. Vi vill kunna jobba med Mo som vinner VM-guld på hemmaplan i London inför ett fullstatt stadion. Vi vill jobba med Kipchoge som slår världsrekordabilen, de är ju jättevarumärkesbärare. Har vi forskningen så får vi dem. Har vi dem så får vi nästa. De som får dig att drömma. Den svenska eliten, den nationella eliten. Om vi tar löpning då, Musse Ekvall, mer efter Råsfärden nu, men liksom alla friidrottarna. Samma sak i fotboll. Vi jobbar med Tottenham, vi jobbar med Blåvitt och Malmö. Då ringer Elfsborg. Nej, men då... Det är skillnad. Nej, men då har vi många andra allsvenska lag eller liksom danska lag eller som kunder. Liksom. Och sen vill vi jobba med de du kan identifiera dig med. Magnus som liksom ska köra sitt lopp där eller någon annan som jag inte vet vem det är. När alla de tre personerna eller alla de tre nivåerna pratar om vårt varumärke, då vill inte vi prata jättemycket om vårt varumärke. För är du ute i de sociala medierna och tittar och är intresserad av detta, då ser du de här. De inspirerar dig eller de liksom, shit vad coolt. Liksom. Det är mer en fanskap. De pratar mot dig. Det är ganska långt ifrån dig själv. De vill jättegärna vara där de är. Det är ju deras liksom stora. De är ju bäst i sitt land. Eller världsledigt också. Men det är där man drömmer om att vara. Det där 15-åringen är. Det är där kanske han egentligen vill vara som sitter på liksom, kontoret. Och sen har du killen som när du är på Volvo som är Mr. Running på Volvo. Han som, när de ska springa i Göteborgsvarvet, är han som alla kommer fråga. Vad har du för strumpor? Vad har du för skor? Vad har du gör det? Men har alla de tre och när du kan behandla dem alla tre som dina kompisar, då bygger du ett jäkligt genuint sätt att få någon att vilja prata om det. För de känner sig så oerhört välbehandlade och de blir behandlade som dem. Och de blir behandlade som dem och de stöttar dig på liksom minutiös nivå med diverse. Och vi tror vi har liksom lyckats ganska bra där. Det är inte en jätteresa och försöker bygga utifrån de här olika typerna av delar där vi har våra eliter, där vi har våra nationella delar, där vi har våra vanliga ambassadörer. Men vi är väldigt noga med att säga nej till dem som inte gillar oss för de vi är. För de som säger till oss att jag har 200 000 följare, jag vill ha 20 000, så lägger jag de här posterna. Så det är kortsiktigt jättelockande, jättelockande. Men det är jäkligt svårt att få det genuint. För det är så många atleter som har varit hos Vitamin Well, liksom Lisa Nordén, som nu är hos oss, som hade bra med pengar där, som inte har det här för att de kan stå för det kontrakt. Eller vad det då kan. Och vi försöker verkligen ta hand om våra kompisar att göra. Vi kan inte erbjuda allt, men vi kunde ta Kipchoge dagen efter Berlin, eller dagen efter London Marathon. Vi spelade in en kort reklamgrej som vi använder till lanseringen av Gera nu. Sen tog vi dem till Tottenham. Och fick honom att spendera ett par timmar med Tottenham när man är jättefotbollsfan. De tyckte det var skitkul att få träffa världens bästa löpare och snacka. De var helt knäckta, som det finns på vår Instagram, när de frågar, vilar du ibland inför en mara? Ja, söndagar är en lugn dag, då springer jag bara 30 km lugnt. Och det här är killar som liksom inte har sprungit en mil någon gång. De är duktiga, de är vältränade fotbollsspelare. Och han var super, tyckte det var supercoolt att träffa Harry Kane eller Dele Alli eller precis inte det. Att göra...
det du hade velat göra med din kompis också, göra det med din... Samma approach har vi idag. Vi växer ju jättemycket återförsäljarnätverket liksom. Och nu hittar man såna här grejer. Det här är största amerikanska återförsäljaren på nätet. När vi lanserade elen. Det här har de inte fått från oss. Men det är ganska bra när någon tror så jäkla mycket på det. Så du vill säga rest in peace, all other gel. Mortal jealousy. Vi fick ju nästan lite panik på kontoret när vi såg det. Men då har du någon som tror på liksom och gör. Vi har jättemycket tid med dem på att utbilda dem att förstå vad de tycker om det. De gillar oss. De tycker det är spännande. Ja, då kör de. Och det är lite den vägen man vill ha någon prat om. Det är det liksom hjälper emot snarare än traditionellt köpta med. Det var det jag hade att säga där. Fantastiskt. helt enkelt. Vi gjorde faktiskt inte att ens var en slutbild. Det här är väl den bästa. Rest in peace är väl en bra slutbild. Vi ska dra fram dig lite grann här. Alltså jag ryser lite. Jag tycker det är så jäkla häftig resa som ni har gjort med det här bolaget. Dels med all framgång. Och sen också att höra. Vi har ju pratat några gånger tidigare. Och höra liksom om de gångerna när det inte gick som det skulle. För det är ju inte bara en framgångssaga. Det finns ju också gånger som ni har gått bet lite grann. Och vi ska prata om det också. Men jag tänker att nu när ni är ute på den här resan. Och allting till synes går så otroligt bra. Ni får de här världsstjärnorna absolut. Blir ni inte fartblinda då? Hur liksom håller man sig fortsatt ödmjuk? Att vara ödmjuk tror jag, det kan man jobba på att vara. Att bli fartblind är väldigt svårt att undvika. Det är jättesvårt. Alltså vi satt våren 2016 och liksom ritade på skoja. Tänk om vi har bussar i Sverige. Tänk om vi kunde ha Mo. Vi jobbade på M1 då. Våran logga liksom olika M-personligheter. Vi hittade den för ett år sedan ungefär igen. Helt plötsligt hade vi alla de där och vi har liksom aldrig firat att vi haft dem. Vi har bara liksom rullat på hela vägen för de har kontaktat oss. Vi hade ett tag där vi sa liksom att ringer inte en OS-medaljör denna veckan, då har vi gjort någonting fel. Och då blir man oerhört fartblind i det, vilket gör att man inte nyttjar de resurser man har. För man letar hela tiden nästa trofé. För det blir en jakt efter... Det kan ju vara en jättegrej om att våran löpare vann... Alla andra nutritionsmarknader vill ha sin löpare vinna London Marathon. Jag har vunnit de 14 senaste Major Marathon-grejerna. Det blir en Facebook-post. Man hade kunnat göra något jättestort, men man letar hela tiden... Nästa grej, nästa idrott, nästa sak. Och då blir det... man blir väldigt fartblind i det. Och det gör att man missar en väldigt, väldigt massa möjligheter. Men i det så ligger det ju att ni är ute på en tillväxtresa. Och när det går så här väldigt fort så, och man kanske inte hinner bygga bolaget. Så att bolaget hinner med, då blir fallhöjden ganska, ganska hög. Hur tänker ni på det liksom i... Alla vill ha det här, men klarar ni av att leverera och kan ni bygga ett bolag kring det? Ja, men det är en jätteutmaning. Vi är 20 stycken, eller 19 stycken idag. Vi var årsskiftet 16-17, 5. Det vill säga det är enormt mycket. Och när man är så små och så liten så är det en jäkla utmaning. Dels hittar rätt personer och rätt väg in. Vi hittar ett jättebra personer, vi är ett fantastiskt team. Men vi ligger lite back, vilket gör att vi säger nej till en hel del saker också. Vi tvingas att göra det. En del är en valstrategi, till exempel vår säljstrategi att vara lite bråkig och säga nej, men en annan del är en jätteutmaning i det och fallhöjden blir hög. Vi pratade mycket risk i början att Bekele eller Kipchoge skulle åka dit för doping och vi profilerar oss enbart kring det. Den risken har vi lite hanterat när vi har alla, för någon åker dit förr eller senare, det är inte vårt fel. Men risken att inte kunna leverera ut till butiker. Vi sålde en gel för en månad sedan. Började. Vi har ju givetvis tagit höjd för vad vi skulle sälja. Det var slut efter 2 veckor. Vi förstår kunder som förväntar sig att köpa. Och går de in här och vi inte finns så köper de en konkurrent. Hur hanterar man det? Liksom då börjar man säga nej till butiker. Vi får bara köpa till. Eller så börjar ni trycka på i produktionen och så kanske ni inte får hålla kvaliteten. Precis, på det ju det producerar på andra sidan. Så det är ju det som är den oerhört jobbiga av i det. Liksom. Ja. Vi måste hålla kvalitet för det är det vi gör. Vi är dyra. Vi är...
Men har ni egen produktion? Eller nej, vi har, man kan säga, nej, vi har inte egen produktion i att vi äger en fabrik, men vi köper produktionstid i en fabrik i Danmark, så vi har liksom egna rum, vi har egna, den typen av grejer, men vi köper ju deras personal till att göra det, och på det sättet också då, att vi jobbar globalt, så är det en FDA-approved certified liksom, fabrik till exempel, så att vi kan exportera och importera det så. Men det gör ju också begränsningen, för vi kan ju inte bara sluta väggen till rummet bredvid, för men för det har ju också varit en framgångsfaktor, just det här att ni har stor framgång, men det har varit jäkligt svårt att få tag på era grejer. Hur länge, alltså det är ju fint i början att kunna jobba så. Hur gör man när, ja men nu finns det överallt och nu börjar de andra konkurrenterna komma ikapp? För det sitter ju 8 andra forskningsteam och analyserar den här produkten. Men där jobbar man ju, å ena sidan jobbar med IP-rättigheterna då. Vi har ju fördelen att det här är så pass innovativt så att vi har liksom patent som är väldigt nära att gå igenom på det, vilket är en bra grej, men det är fortfarande bara en del av det. Förlåt, jag fastnade i tanken, vad sa du? Ja, nej, men när man ja, men det är tillgängligheten. Ja. Vi hade en tanke från början, vi jobbar med eliten. Vi hade någonting som eliten vill ha och vill jobba med. Låt oss gå till dem. Låt oss sedan öppna morten.com. att var du än befinner dig i Europa och några månader senare var du än befinner dig i Nordamerika, så kan du få tag i grejerna via morten.com. Det är inte den vägen man köper nutrition mest idag. Liksom, vissa av er är säkert i handelsvärldar, men nutrition köps rätt mycket av specialister. Och så sa vi nej till alla som kontaktade oss och ville sälja våra grejer. Löplabbet, Sverige, största kedjorna i Tyskland, alla. Och så sa vi nej, vi vill hålla varumärket själva och bli sälja för det. Det drabbar vår försäljning kortsiktigt jättemycket. Sen satte vi oss med ett papper och så pekade vi ut de här ställena tror vi på. De här ställena tror vi kan vara bra ambassadörer på samma sätt för oss. De här kan vara fans, de här har personal som vet vad de pratar om. Så ringde vi dem och sa att det är bestämt att lätta lite på det. Vi har valt ut er här till att få göra detta. Utbildar ni deras personal? Ja, väldigt mycket. Ja. Dels har vi ett mediapack med liksom inspelade filmer och där vi har olika personer, våra nutritionist talar och gör, och den biten är att vi jobbar så globalt, men de stora träffar vi även då. Och så började, och då kommer inte de och säger att ja, men jag vill ha 22% rabatt eller jag vill ha det här, utan då kan man gå ut och säga att du får detta priset och det säljs för detta. Och då köper de det. Men vi vill också att ni lägger så här mycket pengar på en Facebook-kampanj för att pusha att det är ni som har det nu och börja förhandla den vägen. Och den vägen har vi växt. Vi sitter idag och säger nej till de stora kedjorna i många länder. Och det är ett sätt att försöka hålla prisbild, hålla var vi är. Men givetvis är det också läskigt, för vi säger nej till försäljning. Så man behöver ha liksom en långsiktighet i det. Men vi ser att går vi till specialistbutikerna så säljer de jättebra. Går vi till några av de stora kedjorna, ställer vi hyllan och så kan du välja på något som är dubbelt så dyrt. I Sverige har vi ungefär jämn prisbild med allt annat. I USA är vi ungefär dubbelt så dyra, så konkurrenterna. Och står du på en stor kedja där, Sports Direct i USA, där ingen berättar för dig vad det är, så kommer du inte välja den produkten. Då står den kvar. Vad händer då? De rear ut produkten 6 månader senare så de har den kvar. Och specialistbutiken som har sett bra får inte sålt det de ska göra, blir trötta på och vill inte prata för oss. Så vi har försökt hålla en sån stringens. Nu växer vi jättemycket. Vi har 200 återförsäljare i USA, ungefär lite många i Europa. Så idag finns det ju på löplandet i Sverige. Idag finns det på Henrikssons cykel här i Borås eller så vidare. Med 200 återförsäljare, hur många ambassadörer jobbar ni aktivt med? På vilken nivå? Ja, men de som ni faktiskt har en direkt individuell kontakt med. Knappt 100. Men även där på lite olika nivå. Ja, vi har ju en, pratar vi personer som är Eliud Kipchoge, Kenenisa Bekele, Tottenham i fotboll, svenska skidskyttelandslaget. Där har vi en väldigt nära kontakt i stöttning kring användning. Vi gör vissa typer av personalization, alltså individualisering av produkterna. De kan veta att jag svettas enormt. Jag måste ha mycket mer salt än vad det är en traditionell produkt. Det smakar saltvatten, men de skiter i det. Ja, då kan vi leverera den produkten till dem. Så det är ju vårt sätt att jobba och stötta på den yttersta toppen. Sen har vi liksom... Så det är det ni levererar framför att ni kan leverera ett strösslat
kontrakt, ja, så är det den här personaliseringen. Precis, och det som händer då, det är att helt plötsligt ringer telefonen en onsdag kväll och så är det liksom den största fridagskocken i USA som ringer. Galen Rupp ska springa Boston Marathon imorgon. Vad ska han äta till frukost? Liksom, de har väl jobbat med löpare i 20 år. De har väl alltid liksom ätit vanlig frukost, ta detta när vi pratar med det. Men de börjar få ett förtroende, för vi möter ju deras atlet. Vi möter ju honom, vi sätter honom först. Och det kan man ju bara göra med ett fåtal personer. Sen har vi ett fåtal personer på den nationella nivån som vi behandlar likadant, som vi tror är kanske kommande eller som vi ser som väldigt inflytelserika. Det finns ju en tysk löpare som är Mr. Running i Tyskland, som är mycket större påverkan i Tyskland än vad Kipchoge har, såklart. Och då behandlar man honom likadant. Ja. Men hur mycket, om man tar Kipchoge, liksom, hur mycket skiljer sig hans sån här, vi tar upp den här 320 drinkmixen Pro. Hur mycket skiljer sig den här från det som han faktiskt trycker i sig på format? Kipchoge har tillgång till en ännu lite starkare dryck. Okay. Du har sagt att han har en kapacitet att ta upp ännu mer. Ja, men de är oerhört tränade och brinner oerhört mycket. Man kan säga så här, det skiljer i princip ingenting. Nej. Men det kan vara lite mer salt. Ja. Och då sprider det ju sig ner, för då lägger någon i, det är bordsalt, lite mer bordsalt i det liksom. Men, och sen är det några som har, de har lite skillnad i det går att göra lite specialgrejer, men gelen är ju identisk för alla. Den är ju en fixed form, men vi testar nu med lite koffeinprodukter, vilket gör att några av atleter, så när man adderar koffein är det en positiv effekt för, vilket gör att några atleter kan ha liksom tillgång till det, men det kan ju vara på nivån, en av våra testpersoner där är liksom Daniel Adams Ray. Ja, han är ju inte primärt atlet, men han är något annat. Men han har en jättefullig skara i det, och då kan man hantera honom. Ja, ja. Skillnaden är marginell. Men när man då, ni har kommit på en väldigt, väldigt bra grej. Kan vi stänga av den blå skärmen där bakom? Det är så väldigt ljus där. Så börjar man fundera på så här, men det här går ju att applicera. Jag såg framför mig att ni skulle kunna börja sälja gravidboxen, pushboxen. Nu ska vi in på BB här och föda. Då har vi ett perfekt upplägg för dig. Här, när vattnet går så tar du den. Inte att blanda med det. Nej, jag behöver verkligen inte. Men och sen så har man en sån, hur mycket funderar du? Är det en bra idé förresten? Ja, det är det. Vi funderar jättemycket de banorna. Alltså, vi har ju en teknik som möjliggör smidig transportering av kolhydrater. Det är självklart för att vi tittar väldigt mycket på var kan man använda det på andra ställen. Det är många, vi har faktiskt ganska många som vi får just kring födseln. Alltså kring det, och även tidigt i graviditeten när de mår väldigt illa potentiellt. Ja. För det är lite samma funktion i kroppen. Att mår. Så där har vi haft några roliga. Isabel Andersson när hon var gravid, så nu ringde hon och sa jag mår så pass dåligt så jag kommer inte träna mer, så bara så ni vet. Och så tog det 3 veckor och så ringde hennes coach och sa har ni lite mer Mårten-klyva? Det här var ju liksom innan vi var ja, vadå då? Ja, hon mår illa så fort hon äter någonting, men hon klarar av att dricka sportdryck liksom. Så det är klart att det finns potentiella användningsområden. Vi pratar ju medicinsk nutrition i allmänhet, om du är svårt sjuk så kroppen är påverkad, om du är svältliknande förhållande eller vad det kan vara, utan att gå in på detaljer. Men går man då in, för då skulle det bli en annan typ av produkt. För vi pratade, jag och en av besökarna här, vi pratade om kliniska studier då. Kommer man in i en hel, då blir det en helt annan värld som man börjar röra sig. Ja, det blir det ju. Och det blir ett annat varumärke som vi lägger ut. Vi kommer ju inte göra någonting du får om du är svårt sjuk som är samma produkt som du sen springer där. Kanske. Det är svårt, svårt att kombinera. Det är svårt att kombinera säljarbete, det är svårt att kombinera branding så. Men tekniken är ju densamma, liksom, och utmaningarna rent forskningsmässigt är de samma. Alla våra produkter är framtagna, vi har gjort mycket kliniska studier, och vi har nu, som kommer publiceras tidigt nästa år, ett antal kliniska studier där vi har gjort, precis som hon hade gjort, medicinsk nutrition, för det är så vi har byggt bolaget. Så har vi gjort den typen av studier. Skillnaden är ju att vi kan ju börja sälja produkten innan den kliniska studien är lanserad, för det finns inget krav på kliniska studier inom sport. Det gör det ju inom andra områden. Yeah. Så att vi har ju jättespännande publikationer som kommer komma ut i början av nästa år. Som vi givetvis kan läcka till många av våra samarbetspartners, men som vi inte kan gå publikt med. Som är, de är bra, så kan vi säga. Det är ja, men, och behöver du hjälp med kliniska studier så finns det god hjälp att få här. Men var gör ni de här kliniska studierna?
Vi gör det själva, utan det är ju dels jobbar vi med idrottscentrumet Göteborg, alltså på GU, vi jobbar även med University of Brighton, University of Johannesburg, och det är ju lite kopplingar då mot diverse olika inom IOK, vi har jobbat med Team Danmark med ett par grejer vi har, så det är ofta kopplingen till de här idrotts, där ställen där det finns bra idrottsforskning finns det också ett väldigt sug efter att titta på någonting nytt. Hur finansieras de här? Eller är det finansierar ni dem själva? Är det ni som betalar det? Både och. Vissa finansierar vi ju själva. Mm. För att det är så det ser ut. Och vissa har approachat oss och haft, tyckt att de har haft så intressanta tankar i samband med det så att vi inte är inblandade mer än att vi har skickat x antal produkter. Tycker, då, ja. Liksom. Mm. Och det är ju såklart väldigt, alla de är väldigt läskiga för oavsett om vi finansierar själva eller inte så får de publicera. Har vi sagt. Och det är lite läskigt. För det är väldigt kul om de visar bra. Det är jobbigare om de inte gör det. Sen har vi givetvis då tittat på studier själva innan där vi produktutveckling vet att det här kommer bli bra. Eller det här. Så, men det är läskigt ändå. Mm. Men nu när ni expanderar internationellt så kan man ju förmoda att ni behöver kommunicera lite olika på olika internationella marknader. Har ni kommit dit än att men här, det här funkar inte det här svartvita formspråket för det är förknippat med någonting, eller? Både ja och nej. Än så länge håller vi en ganska homogen kommunikationsbas, ett sätt att försöka vara ett varumärke, bara sedda på ett sätt. Däremot så ser vi att vissa saker funkar bra och olika. Om vi pratar ambassadörer och liksom, vi jobbar ju en hel del såklart med annonsering, alltså i social media. Där ser ju annonserna olika ut från när vi riktar oss Spanien eller Sverige. Ja. Eller USA eller Tyskland. Där riktar man sig mot områdena och där är ju kommunikationsspråket är ju detsamma. Men det är ju adaptera eller... Ja, ja. Har ni olika typer, vissa länder där så här, men i Tyskland är det bara löparna, i USA är det triatleterna, liksom att det har blivit stort inom olika kluster? Ja, delvis i Tyskland. Vi har jobbat under raden ganska länge med han som vann VM i halvaromen alldeles nyss, John Frodeno. Triathlon är ganska bra i Tyskland. Där har vi liksom lyckats göra lite där, medan vi inte riktigt ser det i Spanien. Men i Spanien ser vi mer cykel. Sen är ju löpningen våra stora, eller att det är där vi kommit in. Vi vill mot cykeltriathlon, vad vi kallar liksom endurance-triangeln. Vi vill mot liksom de delarna. Och har spännande vägar in, men i löpningen har vi liksom inte så oerhört avtryck, så att det blir ju ett fokus där ändå. Men då har ni ju fans i alla de här olika länderna, och jag pratade med Frölunda Hockeys kommersiella chef Åsa Natell vid ett tillfälle, och då berättade hon om hur de nästan har kunnat lägga ner sin kundtjänst för fansen sköter kundtjänsten åt dem. När någon ställer en fråga på något Facebookforum eller någonting sånt om när släpps säsongsbiljetterna, så hinner inte kunden svara innan något annat fan säger men det släpps den dagen, den här matchen kommer spelas där och då, den spelaren är skadad och så vidare. Så att de har kunnat dra ner den tjänsten. Hur det borde ju finnas om man har då hängivna fans som kan hjälpa er i att hur lägger jag upp den optimala nutritionsplanen? Hur tänker ni kring den typen av hjälp? Men det är ju superintressant. Du sätter huvudet på spiken på någonting. Vi diskuterar väldigt mycket internt nu. Och långa vägen kort. Vi har som princip att vi svarar givetvis på en fråga till oss som vi ställs i våra flöden. Men det här är produkter som beskrivs mycket om liksom influencers, du har det, och där folk tycker si och folk tycker så. Vi lägger aldrig oss i den typen av diskussioner, utan där låter vi våra användare. Om någon säger att men det är bara bullshit, det funkar inte, då får någon annan svara på det och säga att jo, men det funkar faktiskt. För det är väl självklart att vi skulle svara att jo, det funkar. Alltså det tillför inget värde att svara på det. Likadant om de tycker det är bra. Visst, vi kan ge en tumme upp och gilla det, men vi ger oss liksom inte in i den typen av dialog och diskussion med kunderna, utan vi lämnar det till våra kunder. Utmaningen vi har är att, vi pratade om det innan, Bekele drack 30 gram under Mara 2015. Han drack 120 gram per timme nästa år. Det vill säga reglerna för vad du har kunnat göra förändras. Vilket gör att kunskapen om hur du ska göra, även vi talar om ödmjuka, vi har inte svaren på det heller. Så vi brottas med vi på ett enkelt sätt ska kunna kommunicera hur du ska använda vår produkt. Det är väldigt enkelt att sätta sig med Kipchoge och fråga
kanske gör du, ska vi göra det, vi testar fram. Men det är svårare att kommunicera till alla. Där någon kör swimrun, någon kör triathlon, någon springer, någon cyklar, någon åker inlines, någon åker skidor. Och där har vi en utmaning. Vi pratar mycket om att hitta något forum, hitta något sätt att knyta an och kunna bygga user stories i. Men vi är inte riktigt framme än, helt enkelt. Det gör det, för det där är ett problem. Jag själv upplevde, jag själv tävlar mycket i swimrun och inför ett lopp i somras. Mm. Så drog jag en sån här på samma sätt som jag brukar dra en flaska en och en halv timme innan start. Så drog jag hela den här och det funkade inte alls för mig. Jag blev tung och då fattade jag så här, men det här är ju en helt annan koncentration. Jag kan inte hantera den på samma sätt. Men jag tyckte det var svårt att hitta den informationen. Så nu tänkte jag ska köra ett världscuplopp i Tyskland här till söndag. Hur ska jag ladda upp för det här? Precis. Och här har man ju svaret om du vore proffs på det. För vi har de som kommer vinna i Mårten och Fredrik här också. Det kommer vara Lisa Norén för någon eller Martin Pinto för någon som kommer vinna. Adriel Young och Lisa Norén tror jag på. Adriel Young och Lisa Norén tror jag kommer att vara nära. De har ett upplägg. Det upplägget är ganska ambitiöst. Det kanske inte är det upplägget jag skulle rekommendera dig, men de har tränat på det att göra. Det gemensamma som jag skulle säga till båda är kolhydratsladdning på gammalt sätt, att man tömmer sig och gör hela det. Ingen i världslivet som gör längre, för risken för sjukdomar, skador, den typen är alldeles, alldeles för stor. Du äter precis som vanligt, men toppar upp så att man äter någonstans 8-10 gram kolhydrater per kilo kroppsvikt de sista 24 timmarna innan loppet. Då får man börja räkna. Ja. Nej, men vi ska inte ta det så, men det innebär i princip att du äter vanlig mat och får i dig 5 gram per kilo kroppsvikt ungefär. Och sen toppar du upp med och dricker sportdryck istället för vatten, istället för måltidsdryck, för att på så sätt få i dig mer kolhydrater. Då har man vad man kallar överkompensation i kolhydratintaget, och det visar att det funkar precis lika bra som att tömma och göra, men det är mycket enklare. Det är väldigt mycket enklare att dricka 1,5 liter 320 utsett på 24 timmar än att äta motsvarande mängd pasta. Du får äta fruktansvärt mycket pasta utöver din vanliga mat för att få i dig den mängden, och det jobbar för magen att hantera smälta för en massa andra bitar också då när det gäller. Så det jag skulle göra om jag var du, inför så skulle jag i ett swimrunlopp då där du inte har flaskor, så skulle jag se till att dricka en flaska sportdryck till lunch, middag, dagen innan. Sen skulle jag blanda en, beroende på duktig du på att äta frukost på morgonen. Och så skulle jag kanske dricka 2 deciliter sista timmen innan start utav den för att vara med när man startar. Beroende på när start är jag inte koll på det här och långt innan. Så någonstans för att vara liksom fulladdad när du börjar. Inte trycka i det saker så att du upplever ett obehag. För det här är en vanlig sak. Du får tänka på att eliten gör det kanske inför varje träningspass. De är oerhört vana och vet var gränsen går. Lagom. Sen skulle jag, man brukar säga att kroppen kan ta emot då någonstans 80-100 gram kolhydrater i timmen om man är duktig på att äta. Så då går jag över på gelarna? Jag skulle gå över på gelarna och så skulle jag kanske äta 2 gelar i timmen. Yeah. Det är inte tillräckligt för att göra en optimal, men du ska också se att du ska få med dig grejerna, du ska kunna hantera det. Det finns lite sportrytm med banan, så länge du vet att du tolererar den, drick lite sån, du kommer säkert käka någon bar. Alltså, där har du ett energiuttag som är inte optimalt utifrån om man tittar på vetenskapen. De kommer att äta 4 gelar i timmen. Martin Flint har käkat 4 gelar i timmen. Men han vet att han fixar det och att det går bra. Och kroppen reagerar på det. Liksom. Men där någonstans då skulle göra. Och här kommer ju svårigheten. Vad är det vi ska förmedla till våra kunder? För vi har ju kunder som kontaktar oss som: hej, kul att ni är här. Liksom, mitt namn är Paul Kjellin och jag har 2 OS-silver. Jaha, liksom, du vill ha en fråga på det. Och sen har vi nästa person som: jag menar, då är du duktig och gör den här typen av tävlingar och så hela vägen ner. Var lägger man svaret? Hur delar man ut? Och det skiljer sig ju naturligtvis enormt mycket. Såklart. Ja, men vad bra. Men då återkoppla här framåt måndag hur det har gått. Hur då? För att se hur jag mår. Mm. Men vi börjar komma mot slutet. Vi ska avsluta med ett quiz. Så man får gärna, vi ska ha lite frågestund också. Men om du avslutar här med, om du delar med dig av 3 lärdomar i det här bolagsbyggandet. Vad skulle det vara för någonting då? Det var en jättebra fråga. Det blir ju lätt lite floskligt känner jag här när jag tänker, men människorna är ju det överlägset viktigaste. Liksom. Vi har inte sportbakgrunden, alltså på ett professionellt sätt, egentligen någon förutom Musse som jobbar för oss lite grann nu då, men hitta rätt människor för att göra det du vill åstadkomma. Inte nödvändigtvis att man har gjort innan. Det är ingen som har sålt sportdryck innan. Det är ingen som har jobbat och sålt liksom
Nike eller Kraft eller något sånt. Vi har tagit det från en helt ny, för det var det vi ville göra. Vi ville göra det på ett helt nytt sätt. Så vi har anställt forskare från AstraZeneca. Vi har anställt liksom journalist från SVT, reklamare från Forsman. Alltså, hitta den sammansättningen, Semcon-konsult för att liksom bygga produktutveckling. Ja. Sen, det är ettan. Det är svårt. Människorna typiskt. Tvåan, våga ha hybris. Hade vi aldrig ringt och frågat så hade vi inte suttit här idag. Då hade ni haft en annorlunda cykelgrupp. Det hade vi haft. Även våga ha den hybrisen. Det kostar ingenting att ringa och fråga. Alltså, absolut ingenting. Och sen att våga möta alla. Det finns superstjärnor inom alla områden. Man behöver jobba med sport för att det ska göra det. Att våga möta dem för de människorna de är istället för de alltså, professionella personerna de är. Liksom. För vi har ju mött Wilson Kipsang, människan. Vi får komma ner och, ja, ni måste komma ner och hälsa på i Kenya. Liksom. Det är inte för att vi har det samarbete. Vi har mött det. Liksom, möt de nyckelpersonerna som de människorna de är. För då vill de, om du ger dem saker, då kommer de vilja ge saker tillbaka. Liksom. För det är människorna, det är ha hybris och se personen. Bakom, istället för liksom prestationen. Det var mina frågor här och jättebra att ni skjuter in lite frågor. Är det någon som vill ha, eller som vill ha, någon som har fler frågor från publiken så går det jättebra att ställa dem nu medan jag rumsterar om här lite inför vår quiz. Är det någon som har funderat på något? Det som är intressant är att se hur ni tänker när det gäller att bygga upp kapaciteten för att kunna leverera den volymen och uppgården, så är det en explosionsartad variant bara. Och hur är tankarna runt det då? Är det produktion i olika världsdelar eller är det centralt eller är det contingency plan på dem? Och de här bitarna? Det är ju en jättegrej i det här. Det har du helt rätt i. Vi har tagit väldigt höjd från första början. Med möjligheten att ha lite kapital med sig så kan man också chansa lite och liksom lägga sig för stort. Tittar man på andra, vi har större produktionskapacitet än vår nutritionsbolag som är betydligt större än vad vi är har. Det är hybrisen. Ja, men det är lite hybrisen där också. Vi sa att vi beställer liksom inte pulver per sachet, vi beställer det per ton. Liksom för att jobba på ett sånt sätt att våga satsa mot det. Vårt mål har aldrig varit att omsätta 10 miljoner i Sverige, det har varit att omsätta hundratals miljoner globalt. Och då måste man också bygga från början för att inte behöva göra. Men givetvis i längden, vi säljer mat. Det finns få saker som är så protektionistiskt som livsmedel. Europa och USA, bara titta på tullkrigen som är nu. Liksom. Vi har lyckats sätta upp export och import i Europa. Vi har eget återbolag i USA. Men det är självklart så att i längden så finns det oerhörda vinster att göra i att kunna producera. Kanske inte i varje land, det finns det inte ett behov av, men varje världsdel. Helt klart. Och det är ju ett... Det är ett utmaning, men det handlar om att kan du sätta kvaliteten i steg ett först och göra. Och vi har velat hålla det nära för att kunna ha närhet till det. Vi har velat hålla det nära för att livsmedel inte lägger ut det någon annanstans. Och vi har velat hålla det nära för att norra Europa anses fint, om man säger så, när det kommer till produktion. Och saker vi äter tenderar att vara ännu känsligare. Vi kunde absolut producera billigare. Gelen är oerhört tekniskt svår, så den behöver vi hålla ännu högre. Drycken, där vi liksom nu vet hur man gör, skulle vi kunna fokusera och sätta upp på ett billigare land än vi producerar i Danmark. Det är inte dit man flyttar för att producera billigt. Men vi vill hålla kvaliteten just nu. Och vi vill hålla liksom den och göra en bra relation. Men nu är det svensk livsmedelslag som styr. Yes. Och det är den vi exporterar i sådana fall också. Precis. Precis, och den står ju sig ganska bra. Ja. Det är ju skillnaden där, blir ju märkningsfrågor. Och de är ju ganska lätta att hantera jämfört med... Men det kommer med allt. Kartongerna, vi kunde köpa billigare från Kina. Hade vi gjort det, vi tittade på det. Liksom, en kartong kostar inte jättemycket, det vet ni om i den världen också. Vi kunde gjort det billigare och producerar man många så är det ändå pengar. Då hade vi inte fått in det i USA för att du får inte plocka. Om det inte är en FDA-certified, alltså för då blir det mat och du har kontakt med gen och stoppar du i munnen och så vidare. Så att, ibland är det värt att göra det high-end och så kan man optimera. Jag får fråga. Om du i produktion producerar du en och samma produkt i globalt eller måste ni producera för landstyrt? Innehållsmässigt så är det ju samma produkt som vi gör. Jo, det är typ ytterhöljigt om man säger om du tänker sälja den i Europa eller men Sverige. Men även innehållet möter vi utmaningar om vi börjar prata koffein till exempel. Mm. Det är olika regler i olika länder, inte ens EU. Ja, det är det. Vi har gjort ett upplägg på att sälja online. Det här är vår produkt, boxen.
Och tittar man på boxarna på boxen så jobbar vi ganska många olika språk och schamponeringar. Det är ett sätt att klara EU, Nordamerika relativt bra. Vi kan behöva göra någon justering ifall vi växer oss väldigt stora, men vi är inte stora i Polen. Vi är stora i Sverige, Tyskland, Benelux, Spanien, England, Nordamerika i princip. Och de klarar vi att täcka in så att vi då på så sätt klarar lagkraven på det. Så där har vi från början försökt att göra en produkt som bär ett visst antal länder och klara ytterhörlighet. Genom innehållsförteckningen menar du? Genom innehållsförteckningen, genom då, om man säger det som i Sverige, alltså EU och amerikanska livsmedelslagstiftningar på märkningskrav, att då klara av att möta dem. Så att om du kör en stor produktion i, jag vet inte att ni har någon fabrik, du har fabrik I Danmark. Men du tänker skicka till Tyskland, du tänker skicka till de här länderna som är stora. Det spelar inte någon roll, utan du producerar jättemycket så du har ja. Just nu gör vi så, men vi är ju redan nu inne i att vi har på väg mot två versioner av, alltså om vi pratar norra Europa, södra Europa eller Europa, Nordamerika, alltså det växer ju snabbt i versioner, men på detta sättet så klarar vi oss på all e-handel och på detta sättet klarar vi oss på all butikshandel då i Europa. Sen om vi pratar Japan, då pratar vi en annan sak, men det gör att vi då kan producera större batcher och hålla fart, det är ställtider som är dyrt. 2016 så var vi 5 personer och nu är vi 19. Vad har varit det viktiga i att rekrytera de människorna? Och vilken typ av människor är det? Är det sportmänniskor som jag jobbat med? Eller vilken typ av människor är det? Hur har det? Vi har rekryterat uteslutande nätverksvägen. Känner du någon som känner någon som... Vi gör egentligen upp vår första rekrytering nu där vi faktiskt annonserade en tjänst för att hitta en person till. Det var första gången som vi gjorde det. Vi har rekryterat den vägen på tron att pratar jag med dig och frågar dig att jag behöver en person som är den här spesen, så har du det här nätverket och så kommer du säga till mig att den personen är riktigt bra och inte den rätt, så kommer den att prata vidare och det bygger en styrka i de här första. Det är en långsam process som utmanande gjorde, där det helt plötsligt kan smälla till att du hittar 3 personer eller inte hittar någon. Det är ju ett sökande idé som är en utmaning, men som vi har trott mycket på. Personerna, vi har absolut inget krav på idrottsbakgrunden. Sen faller det väl sig naturligt om du börjar jobba mot de här, du attraheras av dem, du har ett intresse. Men alla har det inte. Och alla på bolaget har det inte heller. Och det är något som jag tror är positivt för bolagskulturen, för att det blir inte bara det fokuset. Samtidigt som det kan bli en utmaning för att de som är här, det hamnar ju lätt i, såg du vad coolt att han vann VM i det liksom, det var ju skitfräckt och hur många han hade, alltså så. Sen blir det ju poster, våra nutritionist är ju idrottsmedicinare, alltså det säger sig självt. Så det där har vi ju letat profilen där. Jag tror vi låter det vara sista frågan. Sen så finns Marcus kvar en stund efteråt också om man vill prata vidare. Men ni ska ju också få chansen naturligtvis att uppleva lite av detta själva. Så vi har designat ett quiz för att se hur uppmärksamma ni har varit under den här lilla stunden. Så att om ni tar upp telefonen och så öppnar ni webbläsaren så kan man gå in på menti.com och där får ni en fråga. Då har vi det redan inne. Får jag vara med också? Du får inte vara med. Och då skriver man in koden 807056. Ska vi se att de börjar klicka in lite folk här. Får jag fråga var har vi ett ord? Och då handlar det om att svara snabbt och att svara rätt. Det gäller inte bara att vara bäst på en sak. Så nu börjar det trumma in här. Ja, men vad härligt. Ja, nu har vi 17 pers med. Spännande, men det är sagt som... det som jag sa att jag skulle säga. Annars får man gissa här. Då ska vi säga att vi tror att de flesta är med, va? Då drar vi igång. Fråga 1. I Breaking 2, eller Breaking 2, klarade ingen att komma under 2 timmar. Men närmast var Eliud Kipchoge. Hur nära var han? Alltså, hur många sekunder ifrån 2 timmar var? Svaren har vi 18, 25 eller 59. Och röstningen stänger om 6 sekunder. Och alla har röstat där. Det är ju bara snabbt.
titta där. Två som var inne på. Ja, jajamän. 2 timmar och 25 sekunder. Det var ju de här 0,6 sekunderna per kilometer. Kan ni tänka på när ni är ute och springer nästa gång att om jag bara kan öka 0,6 sekunder per kilometer så är det man. Då kör vi nästa fråga här. Ja just det, här är Lidebården. Men, ja, men då har vi Make It Daniel som har snabbast. En bra start. Då kör vi nästa här. Produkterna innehåller endast 5 ingredienser. De är maltodextrin, fruktos, sodiumalginat, sodiumklorid. Och vad då? Är det melatonin, är det pektin eller är det diastema mediale? Det här är inte bra. Just det, det här är inte bra. Är det stor nu? Ja, det är det. Ja. Kan vi se. Så ser hon som läser på produkten. Ja, melatonin trodde 7 stycken att det var. Det är ju det man får ifrån solljus då. Pektin är ju det rätta svaret. Men jag är ändå lite glad att det var 4 som trodde diastema mediale som är i det här mellanrummet mellan framtänderna. Det är svårt att paketera. Men det innehåller alltså inte. Då ska vi kolla hur det ligger till på Lidebården här. Då har vi skyltproduktion i ledning här. Var har vi skyltproduktion? Där. 2% av det visar sig. Eliud Kipchoge tog i år hem titeln världens snabbaste man med ett historiskt rekord på Berlinmaraton. Vad var tiden? Var det 2:01:39 eller 2:39 eller 2:02:39? Jo, den sa du. Det gjorde du. Yes, alla har röstat. Där. Åh, oh, det var ju intressant att det var så som faktiskt hade fel där. Det rätta svaret var ju 2:01:39 som han sprang in på. Hur gick det där nu då? Ja, nej, men då är ju Daniel fire här. Då kör vi fråga 4 som jag också tror är den sista frågan. Eliud Kipchoge tog 100 gram kolhydrater per timme under Berlinmaraton. Hur mycket motsvarar det i gröt? Är det 4,5 deciliter gröt? Är det 5 deciliter gröt? Eller 6,5 deciliter gröt? Alla har flaskan med gröt. Ja, precis. Kan man också. Yes. Ja, men det var ju helt fantastiskt. Det trodde inte jag att det skulle vara. Det är alltså 6,5 deciliter gröt, så han trycker i sig 13 deciliter gröt på den här löpturen. Det är ändå en ganska maffig mängd. Då ska vi se, show the winner. Och då vill jag göra det. Vem vill inte? Ja, då blev det Daniel som tog hem första priset här. Där har vi Daniel. Vad härligt, och då vinner du en låda gel här. Grymt. Som du får trycka i dig på nästa löptur. Jag vet inte allt på en gång. Det har jag jobbat på nutritionsplanen. Den tar vi ikväll faktiskt. Och sen har vi Chami på andra platsen här. Vem var detta? Ja. Där, och du får göra detsamma. Sen kör vi en forma. Då kör vi lite 2 sachets med dryck här till Evelina K. Här har vi dig. Där, i tredje plats. Så får ni byta lite med varandra där också. Så att, ett stort tack till Marcus och ett stort tack till er som kom hit. Jag hoppas att det här har gett er lite tankar, lite inspiration och lite energi att ta sig ut i spåret och jaga de där 0,6 sekunderna. Så ett stort tack för idag, säger vi va? Ja, tack så mycket. Tack till er.
Superbra. Tack. Det var ju en AV med sporttemat det här idag, så att vi får se om vi ska ta ordna ett riktigt AV. Men AV med sprittema. Ja, med sprittema. Särskilt inte bara sportdryck i glasen.